Tjena allihopa och välkommen till en ny YouTube-video och med är Robin Omega. Och i dagens video som ni ser i bakgrunden och i titeln ska vi gå igenom Readly. Så Readly är, har precis gjort en ny IPO, de ska gå ut och börsnoteras. Så de har precis lagt ut sina teckningsoptioner för att man ska kunna köpa deras aktier. Och i denna video ska vi då gå igenom vad Readly är, hur deras ekonomi ser ut. Uh, djupdyka lite i bolaget samt jag kommer gå igenom ur trading tradingperspektiv och ur investeringsperspektiv hur jag kommer att agera i bolaget. Så jag kommer komma med, med min personliga åsikt och hur jag kommer att agera. Men kom ihåg, ingenting som tas upp i videon är köprekommendation eller något i den stilen. All handel sker på egen risk utan jag går bara igenom mina åsikter. Uh, ja, med det jag sagt så tycker jag vi hoppar in och gräva oss in lite djupare i vad Readly är för bolag. För det är ett väldigt intressant bolag att kolla på. Så vi hoppar in i Readly. Så vad är Readly? Det är en tidskriftsplattform som levererar obegränsad tillgång till digitala magasin mot en fast kostnad på 99 kronor i månaden. Så det är då en hemsida eller en app där man kan läsa tidningar, hur många tidningar man vill varje månad för endast 99 kronor i månaden och de har över 5000 tidningar på sin plattform. Prenumerationsmodellen ser precis ut som Storytel och Spotify. Alltså att man betalar för en prenumeration, så har man fri tillgång till alla titlar helt enkelt. Det är en väldigt positiv prenumerationsmodell som har fungerat flera gånger. Storytel har använt den väldigt bra för att ljudboksplattform och Spotify har gjort det väldigt bra som musikplattform. Så prenumerationsmodellen fungerar, det vet vi. Och det är en väldigt bra modell. Och det är den också som sagt Readly använder sig av. Det är ett tillväxtbolag, så Readly är i en tillväxtfas och det betyder att bolaget inte går med vinst utan de lägger all fokus på tillväxt. Så alla, alla inkomster går direkt in till expandera, köpa nya bolag, ta in fler titlar, marknadsföra, marknadsföra, marknadsföra. Så de är i en stark tillväxtfas vilket gör att man återinvesterar all vinst som kommer av bolaget och man har ingen plan på att gå med vinst inom de närmaste åren. Så, teckningskursen för bolaget det är alltså vad den kommer kosta per aktie. Så den kommer kosta 59 kronor per aktie. Och Man måste minst teckna 100 aktier vilket motsvarar en investering på 5900 kronor. Så det är det minsta man kan köpa. Så om man vill in i Readly så måste man vara beredd på att lägga 5900 kronor. Det är alltså minsta investering. Börsvärde, de har ett börsvärde efter den här noteringen på 2,1 miljarder svenska kronor. Branschen är techbransch. Ja, de har väldigt som enligt dem själva har de en väldigt komplex tech-databas där de samlar extremt mycket datapunkter varje, varje dag som de sen kan sälja vidare eller pitcha till de här tidningsbolagen så att de sedan kan sälja mer till dem. Data är det som verkligen är värt mest i dagens företag och liknande. Och really ska faktiskt sitta på väldigt mycket data om då kunder och vad folk är intresserade av och så vidare. Så det är absolut ett techbolag Värderingen är 8 gånger högre 2009 års omsättning. Det är väldigt vanligt att tillväxtbolag värderas 3 till 5 gånger högre än sin omsättning. I detta fallet är det 8 gånger högre. Det är en ganska högt men de ökar också sin omsättning väldigt väldigt mycket. Så det är, inte, det är inte helt fel men det är fortfarande en hög värdering. Så vi hoppar in och kollar i omsättningen i bolaget. Vi flyttar mig hit till mitten så vi kan se det tydligare. Sådär. Så där Så Readly. Vi har år 2017, då har vi en omsättning på 127 miljoner kronor. 2018, har vi en omsättning på 196 miljoner kronor. Så det är en väldigt bra ökning från 2017 till 2018. Kollar vi på 2019 så ökar omsättningen till 265 miljoner kronor. Så också en väldigt bra ökning på omsättningen där. Och nu är vi inne i halvår 2020. Och än så länge för halvåret så har de omsatt 160 miljoner kronor. Så på bara ett halvår har de omsatt nästan lika mycket som de gjorde för två år sedan bara. Så de har en väldigt, väldigt bra tillväxt. Och skulle man då se att de bara fortsätter som kvartalet har sett ut de första två. Så kommer de ha en 320 miljoner omsättning om året. Det här kan absolut öka, det kan även bli mindre. Men om vi utgår från de två första kvartalen så är det detta vi har att räkna med. Då halvårsrapporten för 2020 omsattes på 160 miljoner svenska kronor. Så omsättningen ser väldigt, väldigt fin ut. De har en stark omväxt, en stark tillväxt. Så Readly är absolut ett väldigt bra tillväxtbolag Sett till omsättning Men Här kommer vi då till förlust Readly har dock en väldigt stor förlust också Så kallar vi förlusten 2017 så är det 70 miljoner kronor Hoppar över sen till 2018 så Har vi 108 miljoner kronor Förlust 2019, 147 miljoner kronor Och halvår 2020 har de en förlust förlust på 98 miljoner kronor och ska man då kolla det på ett helår om de fortsätter samma takt så kommer de förlora nästan 200 miljoner kronor 2020. Så att visst, de ökar sin omsättning väldigt, väldigt mycket och väldigt positivt men de ökar även sin förlust väldigt mycket. Och det kommer tillbaka till vad jag sa i början på videon. Det, detta är på grund av att Really är ett tillväxtbolag om de bara hade sagt, okej, okay, nu slutar vi växa och vi fokuserar bara på eh, vår marginal och går med vinst. Eh, då hade nu Readly kunnat börja gå med vinst inom en ganska snar framtid. Men det är inte det som är målet med bolaget. Utan Readly har sagt att inom en fyra till fem år beräknas de eh, att börja gå med vinst. Så de närmsta fyra åren så har kommer inte really gå med vinst, i alla fall det är inget de har beräknat med och då kommer de förmodligen inte göra det. Då det krävs att de tar ett aktivt beslut för att börja gå med vinst helt enkelt. Så, inom, så om ungefär 4 år så beräknas de gå med vinst. Som trader så spelar det ingen roll om bolaget går med vinst eller inte. Det struntar vi Som investerare, det är lite mer intressant om ett bolag går med vinst eller inte. Speciellt när ett bolag inte har planerat gå med vinst på 4 år. Det betyder att bolaget kan gå neråt eh, efter den här noteringen. Eftersom att, visst man säger att 4-5 år kan, vill vi gå med vinst. Men om år 3, om vi går in i år 3 till exempel, om 3 år och bolaget bara nej men vi kommer inte gå med vinst förrän som 3 till år kanske. Då kommer bolaget fortsätta neråt. Och man kan nog vara fast i ett bolag väldigt, väldigt länge som man inte vill vara fast i. Så att att investera i ett bolag som går med förlust, det kan vara bra men det krävs också att man har lite mer historisk data att gå på och det har man inte på en börsintroduktion. Så hur tänker jag då på teckningen av aktier? Hur kommer jag agera utifrån min egen perspektiv? Och vi börjar kolla på ett tradingperspektiv. Det är stor hype kring bolaget samt kring tech och tillväxtbolag generellt. Eh, sen coronabotten har vi sett ett extremt, extremt stort eh, kapital och pengar som har flugit in i techbolag och tillväxtbolag. Så kapital finns där, intresse finns där. Så det är positivt för aktien. Vid start kan bolaget flyga upp en del procent. Eh, alla som tecknar aktier kommer inte få aktier men det kanske var en hel del som var inne ändå. Vilket gör att de kommer köpa in sig direkt Samtidigt som att det är nytt i marknaden, det är ett techbolag Folk kommer kolla på andra techbolag och se hur de har gått Så det är mycket, mycket möjligt att den flyger upp en hel del procent vid, vid noteringen på börsen Jag personligen kommer ansöka om täckning för en trade-position Som jag planerar att stänga kort efter lansering Så jag, kommer, jag har ansökt att, om täckning av aktier på Readly. Men detta kommer vara ur ett tradingperspektiv och jag kommer stänga positionen ganska snart efter de lanseras. Men detta är bara min åsikt som sagt och det är ingen rekommendation. Och det är min syn ur ett tradingperspektiv. Hoppar vi över till ett investeringsperspektiv där vi kollar kanske långsiktigt. Vi kan kolla på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 år. Ett lite längre perspektiv. Så kan vi säga att hypade börsnoterare tappar generellt 30-50% inom det första året. Jag säger inte att alla bolag gör det. Men det är väldigt vanligt att när hypen dör kring de här bolagen och man börjar säga orden oh, om väldigt stor skuld. Så brukar bolaget tappa ganska mycket. Här har, vi till exempel, här har vi ett exempel från Uber. Så Uber hade sin börsnotering under 2019. Här ser vi den börsnoteringen. 2019, 2018. Börsnoteringen på 42 dollar. Inom det närmaste halvåret ungefär så såg man en dipp på Uber och den föll totalt ungefär 40% nästan från IPO-priset, alltså teckningspriset. Och det var då en uppsida till 65% sen från botten. Så hade man bara avvaktat lite så hade man kunnat komma in i Uber väldigt mycket, mycket billigare. Och detta, och Uber var också en av de mest hypade börsnoteringarna för det året när det noterades. Och alla trodde så mycket på Uber. Eh, Uber ska bara upp, det är techbolag, det är fräscht och bla, bla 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 bla. Så Uber var jätte jättehypat. Men inom det första halvåret så föll det ändå, eller det närmsta året föll det ändå ungefär en 40% vilket sedan hade visat sig vara en 65% uppsida till bara IPO-priset. Så ur mitt investeringsperspektiv så investerar jag i princip aldrig på IPO's utan jag avvaktar på en rekyl neråt. Och det är speciellt då på bolag som inte går med vinst. Ja. Så jag personligen tror på billigare priser inom det första året med rabatt jämfört med IPO-priset. Så jag kommer inte investera i Readly på IPO. utan jag förväntar mig faktiskt billigare priser och får inte billigare priser då är det okej. Okay. Som investerare så måste man kunna vara tålmodig, disciplinerad och låta priser komma ner till en nivå där det verkligen är intressant. För när jag tar investeringspositioner då vill jag göra det när aktier är billiga. Som Warren Buffett säger alltid det bästa sättet för att bli en bra investerare det är att köpa en dollar värt av aktier när det säljs för 66 cent, alltså en 33 procent i rabatt. Så att man vill alltid försöka köpa aktier när de är undervärderade. Och det är det jag kollar på Readly också. Jag vill komma in till ett bättre pris än IPO-priset. Den kanske sticker 100 procent det första året. Fine, då missar jag det. Men som investerare så måste man förstå att man kommer inte fånga alla uppgångar utan då är det bara vidare och hitta ett en bättre entry. Så det är lite hur jag tänker på det ur investeringsperspektiv. Så jag kommer inte ansöka om täckning för en investeringsposition Men kom ihåg Om vi skickar upp mig igen Jag kommer att all handel sker på egen risk Detta är bara mina egna åsikter och ska inte ses som någon form av rek rekommendation för köp eller sälj Detta är som sagt vad jag kommer att göra Jag kommer att ta en position i form av en trade och stänga den hyfsat snabbt Jag kommer inte investera i detta bolaget Jag väntar till en större dipp innan jag skulle vilja köpa in mig För att det ens skulle vara intressant Så ja, detta är min syn på bolaget Som sagt, fortfarande ett väldigt intressant bolag Men med den här skulden och den här värderingen så är det inte intressant att investera Men man kanske kan utnyttja prisrörelserna vid en börsnotering För att kunna plocka en fin vinst ur ett tradingperspektiv Yes, det var den här videon om Readly om du gillade videon så droppa gärna en like, droppa en prenumeration så fortsätter vi mot 1000 prenumeranter. Vi kör nu. Men med det sagt så hoppas jag ni har det bra så länge, så hörs vi i nästa video. Det här var Robin och Mega och jag säger ciao!